Det som är anmärkningsvärt med fackens krav är ju att de fortfarande biter sig fast vid 2% som är ju Riksbankens inflationsmål. Trots att vi har varit överens om att produktiviteten har inte ökat, reallönerna har ökat på ett ohållbart sätt, så fortsätter man att kräva för höga löneökningar. Och det innebär, att sen kompromissar IF Metall med LO och kommer överens om dubbla märken och annat sånt som inte hör hemma i industriavtalet överhuvudtaget. Så att det viktiga är, facken måste förstå att ska industriavtalet kunna finnas kvar så måste vi förhandla fram avtal som uppfyller grundprincipen, nämligen att avtalen ska stärka industrins konkurrenskraft.